Här är min lilla Einstein som sitter, yeah. Eller hur? Du kommer att bli en ny Einstein. Eller Einstein. Nej, inte på näsan. Luktar den gott? Mm, vad har du ritat för fantastiskt konstverk? Det är helt otroligt. Det här måste vi sälja på Sotheby's, eller hur? Titta mamma, vad fint. Mamma. Jag måste ha en måne. Och sen mån. Sen försvinner på. Mm. Du är jätteduktig. Vet du, det här, de luktar länge också. De luktar godis de här. De luktar jättegott. Blueberry. Blåbär luktar den. Den här luktar orange, apelsin. Den här luktar grape. Fast det är bara bullshit för allihopa luktar likadant. Här luktar melon, citron. Och jordgubbar luktar den. Det här luktar melon. Det här är strawberry. Men du, det här är bara ett försäljningstrick också. Det är ingenting man ska gå på. Jo, tamme 17. Det luktar melon om den här. Känner du? Och det här också. Citron luktar den här gula. Men du måste ta... Ja, du måste ta av locket. Så, lukta. Får jag lukta? Ja! Det luktar citron. De har lyckats. Men vilket bra. Jag vet inte var de här är ifrån. Så. Nu stänger vi av. De verkar gula. Ja. De är jättefint att göra en sol. Den ska få gå bort. Vet du vad, om du sitter och målar lite så kan jag göra lite lax. Kan vi äta middag snart innan pappa kommer? Är det okej? Okay? Mm. Ska du säga hej då till kameran? Inte bara kaka. Hej då. Kisskaka. Inte bara kaka. Kan du inte bara säga hej då? Hej då.